Kära vänner, idag är det fredag och som sig bör på fredagar i sann Stockholms byråkratisk anda så ska motståndet bjudas på en trevlig helg. Det händer grejer och det är ingenting som glädjer den djupa staten, eller verkar till den djupa statens fromma. Det kan ni vara fullkomligt övertygade om. Det är alltså den 13 augusti 2021 och då är det ta med fan dags för ett fredagsmys. Ja, det är ju speciellt. Man har nu på amerikanska sidor kommit fram till att det här handlar nog till syvende och sist om en globalistfamilj. Det är klart att en och annan, så att säga, anglofil i det läget tänker att det måste handla om familjen Rothschild eller om möjligtvis Rockefeller, men de har ju ändå strykt ner Rockefeller till att vara någon form av marionett i de här sammanhangen. Och rätt många börjar förstå att kanske även den världens mest kända okända familj Rothschild kanske inte riktigt har med saken att göra, vem vet. Men det som gör ekvationen ännu mer lite ohållbar, det är väl det att man anser ju ändå att det här med telekominfrastrukturen spelar någon form av avgörande roll i de sammanhangen. Det är någonting med det där som är viktigt alltså. Och då har man inte lagt in parametern med kraftförsörjningen än. Och ja, mineralutvinning och så vidare och så vidare. Och läkemedelsföretag givetvis. Och för att bara inte tala om telekommunikationens roll eller telekrigföringens roll för det militärindustriella komplexet. Vi kan ju så att säga ana att det kanske möjligen rullar dit som det lutar lite grann. Men det handlar som sagt om optiken och det handlar om att människor i gemen ska förstå det här. Och som vi sa förra gången har sagt tidigare, det är svårt för till exempel amerikaner att förstå att någon liten jävla finansfamilj som inte är så där liten utan råkar vara Europas mäktigaste då, och Europa råkar vara världens största ekonomi då. Så det blir ju lite tokigt kanske det. Men ja, det måste få ta sin tid helt enkelt. Det går inte att smälta helt enkelt att man har från det här hållet kört runt med dem så länge. Och vi har ju tagit upp det att det är ju betydligt äldre än så. Det går ju till vissa, vi har ju tagit ner det då till 1800-talet och till vissa delar tillbaka till stormaktstiden. Men ja, sen så har vi ju sagt att det går ju ändå mycket längre tillbaka det här, och det gör det verkligen. Det ska man ha riktigt jävla klart för sig alltså. Ja, det är fest och gamman nu som står för dörren för de som inte gillar den djupa staten och den verksamhet som har bedrivits med syfte att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. I det amerikanska sammanhanget, lite ur det amerikanska perspektivet, så börjar man nu dra det till att det verkar till och med vara så att de här då, ja, globalistintressena har så att säga exploaterat USA i den meningen att man har fått dem att göra en massa saker som de kanske inte borde ha gjort, som man själva kanske ligger bakom själva då och har då initierat, instigerat, anstiftat och så vidare sådär. Och helt enkelt konspirerat hej vad det gick alltså för att åstadkomma de här effekterna för att då kunna berika sig själva. Och vi vet ju ungefär hur konsekvenserna av andra världskriget förlöpte eller avlöpte och hur det här kalla kriget uppstod och vilka som tjänar på det mest och så vidare. Men det här är ju en rätt så omfattande samling information som man måste ta till sig för de flesta, allra flesta, och därför får vi ta det här i bitar. Men vi är som sagt ingen bredd, ja,
rörelse i så mått. Vi är ju en spetsrörelse där vid lag, att vi sitter ju i Sverige, vi har utsikt över kärnan, vi har kärnans historik, vi kan följa de här människorna i olika sammanhang, och det ska vi komma tillbaka till i det här. Och ja, det är nu det här kommer att ske, nu dras det här till sin spets. Och ett av de första stora tecknen på det här, det är ju det här symposiet som, eller summiten då, som Mike Lindell håller, och där nu kommer fram, milt uttryckt, graverande bevisning för att, ja, det här är inte helt lyckat alltså, faktiskt, det som har varit, och det här måste så att säga göras om, annars blir all vidare verksamhet tämligen meningslös. Man slår också ett slag för att religionen har använts på det här viset, och det är ju någonting som vi har tjatat om hur länge som helst, och det är väl så då i USA till någon inte alls obetydlig del att de här människorna som är religiösa och kallar sig för judar, de har en uppfattning om att även deras religion har använts på ett sätt som är allt annat än vad de trodde att det var. De är helt enkelt ruskigt grundlurade. Närmast svenska skulle man kunna säga i den meningen alltså. Och det här kommer vi tillbaka till. Men vi börjar med det som ligger i svensken mest varmt om hjärtat av allting. Nämligen pengarna alltså. Och det är ett gäng hackare som stal då 5 miljarder spänn då ungefär. Och ja, de vill lämna tillbaka pengarna, och ja, de har visat att de var legender, de har redan börjat lämna tillbaka pengarna. De har alltså kommit över kryptovalutavärde över 5 miljarder kronor alltså. Och ja, 600 miljoner dollar, eller de motsvarande 5,2 miljarder kronor. Det kinesiska Poly Network som specialiserat på överföring av kryptovalutor blev lite ledsna här. Men det redde ju ut sig, och det kommer vi tillbaka till, och det där är väl någonting som ja, är ägnat att väcka lite eftertanke. Dels kanske man ska fundera på om det här kanske är så där väldigt omöjligt att spåra. Kan det vara så att myndigheterna har haft koll på det här hela tiden? Kan det vara så att det kanske rent av är så att det är underrättelsetjänsterna som ligger bakom skapandet av det här, och det hade aldrig kunnat äga rum om det inte hade varit godkänt då från de som kontrollerar telekominfrastrukturen, som kan avlyssna i princip, eller ja, inte bara i princip, kan avlyssna allting helt enkelt. Det rör sig inte en signal som de inte samlar in i de här kablarna eller i luften och via de här växlarna i alla fall. Ja, det där kommer vi tillbaka till, och en rolig grej, det är naturligtvis att vi håller på med det här tillsammans. Ni är fantastiska, det går oerhört bra, de har lättat på de här algoritmerna lite grann, och det växer bakifrån. Det är fantastiskt att se att alla är intresserade av de gamla mysen helt plötsligt. Det tycker vi är fantastiskt. Lite skojigt faktiskt att se. Ja, det är som det är, och det är en tanke bakom det också såklart, och ni ska som vanligt ha det största av tack för att ni följer den här kanalen och ser till att det här växer, och ja, stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Det är väldigt behövligt i de här tiderna som kommer nu med allt resande och 6 föreläsningar på 15 dagar eller vad det är för någonting storleksordningen handlar om. Som sagt, tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och tack för att ni följer och hänger på Telegram-tjänsten. Det är helt otroligt bra. Det kan inte bli bättre. Och ni märker själva, ni är långt mycket mer spetsiga den här veckan än vad ni var förra veckan. Nu går det undan. Nu går det undan verkligen. Tyvärr så sitter vi i den situationen att det går inte lika undan överallt i det här landet, och det är vår uppgift däremot att se till att bredda det här i den meningen. Även om vi är spetsen så att säga på planeten, så är det ju fortfarande så att det är rätt många som förstår att det här med, ja, den här finansfamiljen Wallenberg, det är ju någonting som inte är så där jävla lyckat kanske, va? Och sättet som pengar skapas på, det är inte heller något lyckat, och att de då har suttit då med
den här riksbankschefen i knät då, hur länge som helst, och Stefan Ingves som har varit chef för den internationella bankregleringen i en evighet eller tre. Ja, det där verkar lite väl mycket, men det är ingen slump alltså. USA har börjat fatta det här med att Kina är utsatta för exakt samma sak som de själva är. De har fattat att Ryssland är, och det som vi har sagt hela tiden då, att ja, de fattar nog det för rätt länge sedan, men talar inte om det. Nu börjar man tala om det för att exponera det, för att skapa en optik som gör att människor förstår att det här är faktiskt ett riggat spel alltihopa. Det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Jag tror ni har hört mig säga det här vid något enstaka tillfälle, kanske. Inte så där tydligt naturligtvis, men lite mer i dolda termer kanske så, eller i en något förskönad prosa då mellan varven, för att vara lite, ja, vet inte, ja, modest kanske, eller så där. Ja, det kan vara som det är med den. Får ni sitta där och flina. Jaha. Texas, ja, House Speaker, alltså talmannen då, han skriver på sina arresteringsorder. Det heter ju inte, det heter, de ska frihetsberövas då, i de här 52 stycken som åkte ifrån Texas för att inte behöva rösta om vallagar och såna här grejer. Och det kan man ju säga är en rätt så dramatisk grej då. Och de har försökt upphäva det där. Det har inte gått så bra, och det här är ju oerhört länge sedan. Det är ju alltså i förrgår vi pratar om. Alltså. Det här är alltså fredagen den 13. Det är alltså, det är som klippt och skuret för att bli en rolig tillställning. Det är bara så alltså. Det, ja, som sagt. Och man flaggar alltså för att det kommer att släppas en massa saker. Och till och med kommer det vara så att den här McAfee's, han, ja, hur säger virologen, men virusgubben då, va? Inte i den virologiska, biokemiska meningen, utan mera i den telekommunikativa delen då, så att säga, eller meningen. Han har då släppt det här sin killswitch då, enligt uppgift då, och den kommer vara väldigt tråkig då för den djupa staten, och eftersom han ändå har varit insyltad med underrättelsetjänstkollektivet i, ja, något decennium eller sådär kanske, då finns det ju ganska stor risk att det här kan vara ganska bra då, och för all del så kan det ju komma in en del läckor också, och det ska vi väl säga först som sist att så här på upploppet till målrakan då, eller så kan man väl säga att man nu i det här symposiet eller summiten eller vad vi ska kalla den för, som Mike Lindell har, börjar plocka fram visselblåsare från Dominion. Det gör ju minsann ingenting så värst mycket bättre för Dominions vidkommande, och det kommer naturligtvis i sig få en rätt stor mängd förskräckliga åtgärder för Dominions vidkommande. Det är helt jävla säkert. Och ja, vad ska vi tycka om det? Vi tycker det är naturligtvis trist och tråkigt för deras del. Det har de inte alls gjort sig förtjänta av, lite tråkigheter här. Nej, det är väl, ja, en annan som inte har tänkt så mycket på tråkigheter utan tänker mera på vad han uppfattar som roligheter. Det är ju som bekant den värdehunter underlivsporslin, alltså, ja, jägaren underlivsporslin, eller underlivsporslinsjägaren kanske. Han är ju mycket i den branschen alltså, och han har ju tappat bort en dator till här nu då. Och inte nog med att han glömde att stänga av inspelningsknappen när han spelade in de här porrfilmerna, va? Utan han, ja, som sagt, han är händig så att säga. Alltså, man, vad ska man säga? Han är ju som en instruktionsmanual för hur man inte ska bete sig. Vi kan väl säga så här, det måste finnas rätt många inom underrättelsetjänsterna som bedömer att shit. De ser sig om över axeln, många av dem nu. De ser vad det här är för någonting. De ser för vad det är för någonting, alldeles säkert. Alldeles säkert. Och i det omvända perspektivet, alltså diametrala, så kan man ju säga så här. Vad ser allmänheten för någonting när Hunter Biden håller på och röker crack och sätter på prostituerade i, ja, parti och minut alltså. Mellan han gör de här
affärerna med andra länders regeringar som lyder under den djupa staten, den djupa staten kontrollerade delen av andra länders regeringar. Ja, hur ser det ut liksom? Hur ser optiken ut för människor i allmänhet? Alltså, man behöver ju inte vara någon stor expert på underrättelsetjänstverksamhet för att förstå att, alltså, vore det någonting som underrättelsetjänsten skulle faktiskt ägna sig åt, så är det väl att se till att inte presidentens son kan bli utsatt för utpressning då, ungefär som vi har pratat om det här med Epstein och ja, prins Andrew och sådär i de här sammanhangen. Det är någonstans så att säga, tjänståliggande att man ska se till att det inte blir sådär alltså. Och när man ändå blir så där, då vet man någonstans att det här är ju någonting som är någonting. Så är det ju också. Och ja, det är klart att oavsett då om FBI har vetat eller inte vetat eller inte gjort, så blir konsekvensen vad den blir ändå. Va? Och det kommer ju naturligtvis att ligga till grund för en omvärdering av vad egentligen man ska med den här typen av strukturer till och i vilken omfattning man överhuvudtaget bör hålla sig med sånt. För nu kan man ju säga att det har inte blivit så bra. Det kan man ju säga i alla fall. Det är helt säkert. Och ja, det är väl lite trist då när det kommer ut såna här videos då i Daily Mail. Och det är från 2019. Vi kan ju som vanligt konstatera att det var ju ett intressant år det där alltså. Och det här med att det amerikanska justitiedepartementet fick kontroll över den verksamhet som Ericsson bedriver. Och man kan ju säga så här, delar av de här avtalen är ju helt garanterat. Helt garanterat. Inte redovisade. Det är ju så. Det finns inte en chans. Det finns fler grejer. Och till syvende och sist är det ju så här att den som sitter på våldsmakten sitter på våldsmakten. Så är det. Och det är inte den djupa staten som gör i det amerikanska fallet längre. Det är också helt säkert. Jaha, det är domedagsklockan då, eller vad man ska säga. Den klingar och har sig nu och värmeböljan Lucifer drar in över skogsbränderna vid Medelhavet. Och ja, det är ju vad det är, helt enkelt. Vi, ja, hur fan, varför döper man inte Lucifer? Och ja, 48 grader har det varit förr i Spanien om man säger som så. Det är lite sådär speciellt nu alltså. Det är från svenskt håll rätt så kraftig översignalering alltså. Det får man säga. Det skapar ingen trovärdighet, det skapar ifrågasättande. Det är helt säkert over the top signalering, så är det bara. Vi har ju en del att ta tag i som sagt, det vet vi ju alla, och vi har ju en självbild som vi har. Och den har vi ju så att säga tillkommit lite grann på tvivelaktig grund då, eller vad vi ska kalla det för. Ja, den här i situationen i USA, den är ju lite som den är, och Donald Trump Jr. han twittrar väl på då och eller retweetar i alla fall att guess what Jeffrey Epstein didn't do 2 years ago. Och ja, man kan väl tänka sig vad han inte gjorde. Ja, det kan ju vara lite olika saker i såna här tider. Och kopplingarna med det här vidare körs då vidare av Sarah Carter och Jim Jordan då, som inte är några kvartsfigurer på det sättet. Vad menar de egentligen här? Ja, uppenbarligen är det ju så att det är någonting som inte har kommit allmänheten till del. Så är det ju. Det finns någonting mer. Det finns mer information i det här sammanhanget än vad man har talat om. Så är det också. Vi vet att frågan om Epstein, den handlar om hållhakar. Det handlar om utpressningsmonopolet som underrättelsetjänstkollektivet håller i. Och där finns det inga nybörjare. Där finns det inga amatörer. Sånt där finns inte.
de förbehåller sig rätten att eliminera all konkurrens. Och det kan de ju alltid göra, ja, i skyll bakom att man säger att ja, man skyddar statliga intressen. Så. Så det finns inga små sneseglare här. Det är jättesäkert. Och att ja, Hunter Biden finns på hotell där, vad ska man säga, där de snor hans dator medan han är så jävla stenad så det liknar ingenting. Jaha. Mm. Jaja. Det får väl vem som helst ta för vad den vill ändå, men alla förstår att det finns mer i det här paketet än vad som har redovisats. Det är helt jävla säkert. Jaha, och vad ska man säga nu då? Det här cybersymposiet då, de har analyserat 2 stycken servrar från Dominion, från Mesa County. Och ja, vad ska man säga? De hittade en sån här batchfile på båda servrarna och daterade då den 19/10/2020, precis före valet alltså, som, ja, vad ska man säga, där kunde man ta bort säkerhetsrestriktioner från den här servern och ja, möjliggöra att vem som helst kunde manipulera totalen, alltså rösttotalen. Men det var väl inte så bra. Och det blir ju inte bättre av att det kommer massa mer såna här grejer. Och det här kommer ju liksom, det här är ju, de här elektroniska fingeravtrycken, de sitter ju där. Det här är ju kopierat från början. Space Force har haft koll på det här. Delar av NSA har också haft koll på det här. Men samtidigt har man hållit nere så att säga den med, eller så att säga volymen människor som har reda på det här så mycket man kan för att se hur mycket röta det finns i de egna strukturerna och organisationerna. För det här är ju ingenting man kan fråga folk med en enkätundersökning om de tillhör den här grupperingen som har bedrivit den här typen av verksamhet. Och vad är exakt det de har gjort på senaste tiden? Alltså det går inte. Det här är enda sättet att röka ut det här, alltså sanera de här strukturerna. För de här människorna måste ju i sin tur då lagföras för de överträdelser de har gjort mot gällande bestämmelser och lagar och förordningar. Så, och ja, det var därför man från Dominions sida inte ville att man skulle titta på det här bland annat alltså. Det finns en uppsjö med olika anledningar, men de är ju rätt så uppenbara numera. Jaha, Danmark har problem med det här med att hålla käften på tolkarna sådär, och de evakuerar personalen från Afghanistan. Och ja, det är som vi har sagt tidigare, de här tolkarna, de har gjort det arbete de har gjort och de har fått del av information som alldeles säkert inte är av sådan art och natur att den danska regeringen eller de regeringstjänstemän eller de som sitter i den lagstiftande församlingen vill att den ska komma ut alltså till allmänheten till känna alltså. Det är helt säkert. Och varför är det då så? Ja, vad kan det bero på? Men kan vi säga så här, det är ingenting som skulle ge de här människorna några fler röster. I så fall i alla fall. Det är helt säkert. Helt säkert. Som sagt, den här serien Borgen som gick på tv en gång i tiden, den säger lite mer än vad folk kanske tänker på när de såg den. Det är lite tidigt så där. Det är ju på något vis så att det är ju en preppning, eller vad ska man säga. Det här, det är, man så att säga, preparerar sinnelaget hos människor då för att bli mottaglig för olika typer av energi, eller så här, signaler då. Och Netflix har väl gjort en del produktioner som faktiskt är värda lite eftertanke här, hur det kommer sig, vem har gjort vad i det här. Och därvidlag kan vi säga så här, det här är ju någonting som någon har planerat väldigt länge det här. Så är det också. Helt säkert. Och när det gäller Hollywood, så att Hollywood går under nu som det gör i sin nuvarande form av tappning, det beror ju på att det har ju varit någonting sedan 30-talet som har haft ett annat opinionsbildningssyfte än vad folk tror. Så.
Och det i sin tur är ju kopplat till de här globalistintressena, har man till och med kommit fram till i amerikanska sammanhang numera. Och då har man inte upptäckt den här roliga detaljen, det kanske man har, men man talar inte om det, att man har upptäckt att den här löken då, Oliver Karlsson från Gotland då, han kommer ju från Gotland då, han, ja, med arbetsnamnet, med det kommunistiska arbetsnamnet, ja, Tucker Karlsson då, som sin namn idag, precis. Och ja, det ena ska väl bryta sönder det andra, och vi ska väl kanske inte bli helt förvånade då om dramaturgin leder oss fram till att den som kommer på att hans namn faktiskt har en föregångare historiskt från Sverige. Ja, Gotland är ju i ropet, om vi säger som så. Och det i sin tur har ju varit ganska länge bak till Hansan och så vidare. Och ja, vi har ju fört en del litanier om den här historiska aspekten. Och be gärna era vänner titta på de här tre föreläsningarna. Och det kommer ju massa fler föreläsningar här nu. Och vi ska ta upp lite grann om det här med, ja, Konstantin den store och Konstantin den elfte. Och varvet är då det bysantiska riket och vad som förevar i de sammanhangen. Det är ju en rätt så rejäl informationstuggare där, alltså, för väldigt många. Men vi ska försöka göra det så enkelt som möjligt så att det går att följa. Och här i Europa då, i Tyskland, så är man oroliga då från politisk sida, därför att det, ja, det är återgång till det kalla kriget då, det tycker man då, och spionlarm och, ja, väldigt hemskt det där. Och ja, vad ska vi säga, det är väl så att det måste vara stegvis, det måste vara i sådana bitar så att det här går att smälta informationsmässigt, alltså hantera förståelsemässigt, det får inte bli för mycket, det här måste kunna kopplas in på det här som man kan säga har som referenser och relatera till för sin egen förståelse, för att det ska bli större pussel då hela tiden. Det går inte att ta bitar som ligger allt för långt bort i passformen. Det kommer ju inte funka. Det är så långt ser inte människor i allmänhet sådär. Och ja, det är lite sådär speciellt. Det är det kalla kriget som så att säga blåses upp då, eller vad man ska säga, och vad det här var för någonting, det är ju någonting som vi här i Sverige börjar bli medvetna om i en jättesnabbt växande omfattning. Samtidigt som det sker då, att den här tillväxten av det medvetandet sker, så kommer ju naturligtvis de här frågorna upp då. Ja, men vad fan, någon liksom, på alla dessa år fanns det ingen alls alltså som kunde säga någonting. Är det inte fantastiskt, så säg det åtminstone. Nej, men, ja, det blev ju dessvärre fantastiskt. Men ja, nej. Det var ju inte så. Det var ju inte så. Och det var bara en massa dumma diktatorer som valde Ericsson och ABB och Atlas Copco överallt. Hela jorden. Samstämmigt, det var det bästa de kunde göra. Och nu börjar amerikanerna säga, fan, de här jävla globalisterna alltså, de har använt oss i det här sammanhanget. Ja. Är det någon nu som tror det saknar anledning att bilden på Donald Trump och den svenska representationen där, när han tillträdde, att arrangemanget som sådant var en slump? Det kan inte någon på allvar tro längre. Nej, det är helt enkelt som det är. Och prins Charles om prins Andrew, det är ett olösligt problem. Ja, det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Underrättstjänsterna har alltså gått med på att han har hållit på det här viset. Det är bara där så inser vem som helst att det här är ju någonting helt annat och någonting mycket större. Såklart. Det är ju så. Och man börjar ju då tala om till exempel att
Mossad är inblandad i det här. Och ja. Men återigen alltså. Informationen måste gå någonstans i någons telekominfrastruktur. Och underrättelsetjänstkollektivet har en förmåga att ja, utnyttja andra. Det var väl så vad vi minns, eller så vitt vi minns, att den här århundradets spionkupp som skedde förra århundradet, alltså 1900-talet. Ursäkta, gällde någonting som hette kryptograf. Han hette Boris Aguilin. Han jobbade på Investor. Han köpte kryptograf, finansierad av Investor. Han blev mycket framgångsrik. Han fick sin första order från Frankrike på 30-talet. Vi kommer tillbaka till varför det var så intressant. Hur som helst, de här kryptograferna tillverkades på licens av Ericsson. Längre bort är det inte. Och så här höll det på. Man avlyssnade alla underrättelsetjänster under hela 1900-talet. Från 30-talet och framåt. Och förmodligen tidigare också, vad talar man inte om. Sådär, man behöver ju inte säga allt, eftersom då blir det helt plötsligt andra förutsättande parametrar för det vidare resonemanget. Man har bara släppt så mycket man absolut måste i det här. Och sen blånekar man till resten. Det är, ja, den svenska kryptologiexpertisen. Nej. Nej. De hade koll på tekniken. Och så kunde byfånarna sitta där och hålla på bäst fan de ville. Antingen det gällde G-skrivaren eller G-maskinen. Eller whatever. Det var bara så. Det var bara så. Någon försåg Vietkong med kryptografmaskiner. Någon försåg Sovjetunionen med kryptografmaskiner. Ja, kanske rent utav någon korrumperad rysk telekomutrustning. Och kanske rent utav avlyssnare Sovjetunionen under i princip hela tiden. Det saknades ju inte ingångar i alla fall sedan 1917 och till och med längre bak än det. Så kan man ju tänka sig. Och telefonbolaget fanns ju där, naturligtvis. Så var det ju. Vår man är i Moskva. Och så vidare. Men det spelar ingen roll. Det är helt säkert att det spelar roll. Och dessutom är det helt jävla säkert att det här vet amerikanerna. Och att ryssarna skulle ha missat det. Nej, så är det inte alltså. Det är inte alls på det viset. Och kanske kineserna, de där som säger den senaste tidens svårigheter eller tråkigheter, ja, beror på ett fåtal och så vidare. De kan ha missat det. Och säger att den där familjen har ställt till elände över hela jordklotet de senaste 200 åren. De kanske bara säger det, de menar ingenting, vad vet jag. Amerikanerna säger att den här globalistfamiljen, utan att tala om vem det är, de har ju använt Kina som ja, någon form av proxy. Ja, och dessutom säger att vi har blivit utnyttjade här. Jag undrar vad det är för någon liten institution eller liten familj det här kan möjligtvis handla om. Det kan inte finnas oändligt många i vart fall. Och den måste ju vara rätt så inflytelserik, rent så att säga strategiskt och operativt på något vis. Så vilka så att säga kärnområden borde man kunna tänka sig att man ska kontrollera dem, man ska kontrollera ett land. Det kan måste vara ganska bra att kontrollera kraftförsörjningen och rätt så hyfsat om man lägger till då telekominfrastrukturen. Det kan man säga. Och om man så att säga dessutom kontrollerar då handeln via det ekonomiska systemet och då dessutom de strategiska produkterna som landet har. Då börjar det gå till sig minsann. Då går det till sig. Då är det inte så svårt att bli världsledande. Eller det är kanske det ändå, men det är ju naturligtvis beroende på miljön då. Men ja, det har ju varit som det har varit. Och ja, det är konsultjätten Accenture hackades tusentals filer utsläpp. Det är mycket hack här nu va. Och det är lite som det är kanske. Och man får nog i någon mån läsa det här med lite eftertanke. Så här
står det i den där artikeln då att enligt CNBC:s reporter ska hackarna sedan ha publicerat 2400 filer på den publikt tillgängliga sajten Lockbit. Det ska röra sig om PowerPoint-presentationer, fallstudier, kostnadsförslag med mera. På Accentures kundlista finns internationella storbolag som Alibaba, Cisco och Googles ägarbolag Alphabet. Aha. Jaja. Ann-Marie Eklund Lövinder, säkerhetschef på Internetstiftelsen, har tidigare sagt till Dagens Industri att företagen måste anamma ett helt nytt perspektiv. Man är hackad, och är man inte hackad kommer man att bli det ganska snart. Vänta här nu alltså. Swedish Kings of Cyberwar talar om vad då för oss? Vilka är det som hackar? FRA. Det här var en historia som sjösattes för länge sedan. Ja, och det var en herr Åkesson som var generaldirektör där. Och ja, vad ska vi säga? Han träffade en amerikansk general som heter Keith Alexander. Och det här var precis när Snowden hade dragit då i samband med det. Som NSA hade skickat ut honom på liksom lite sidouppdrag då, vad vi ska säga. Men inte Keith Alexander. Utan en Admiral Rogers med all säkerhet så. Även om det inte står att finna på Wikipedia ännu. Men för oss som har följt det här sen tidigare ändå då, i de här sammanhangen med Piratpartiet och tillkomsten av FRA-lagar och annat. Och ja, lite grann hade lite så att säga, ingångar i den svängen också. Och ja, möjligtvis kunde lägga ihop lite grann och se att det här var väl lattjo. Och då, ja, det var ju många mönster som kom i dagen där, ska vi säga, 2007, 2008, 2009 där. Det var mycket som bara blommade upp och blev mer eller mindre självklart alltså. Och sen kan man ju vara lite trög då. Jag var inte lika trög som jag var då början på 2000-talet, i alla fall när det gällde hur mycket folk egentligen hade förmågan att ta till sig av det jag sa eller skrev. Och det blev ju bättre. Man kan säga att de första 10 åren var inte så där jävla briljanta rent pedagogiskt på det sättet. I och för sig så låter det exakt likadant som det låter nu då, så det är inte det. Men det var ju bara liksom själva, så att säga, utgångspunkten i betraktelsen för egentligen var befinner sig andra människor. Jag hade liksom ingen riktig idé, eller jag hade ingen riktigt bra idé om hur, så att säga, den allmänna betraktelsen av tillvaron egentligen såg ut och vad som var intressant för människor i stort och i smått sådär. Och jag levde mest på nätterna för övrigt på den tiden, så det kan man ju skylla på det då kanske. Jag träffade väl inga vanliga människor i princip, så det var väl mycket av sånt som spelade in, vill jag gärna säga. Eller också var det rätt ignorant av mig. Kan ju vara det också. Ja. En riktig skitstövel var jag ju möjligen kanske då. En annan som är en riktig skitstövel kanske, jag var inte menad så illa, jag bara var lite klumpig i bedömningen. Och det är faktiskt en grej som verkar gå igen det här lite på här och var. Och Rudy Giuliani, han säger nämligen att den fine för detta borgmästaren i New York, Andrew Cuomo, ja, han kommer att ge sig själv upprättelse. Fantastiskt. Det verkar ju lite svårt kan man tycka, med hänsyn taget till ja, vad som tidigare har förespeglats i vart fall. Han har ju en del uppförsback att jobba i, det borde vara uppenbart. Och där kommer det ju här lite grann sådär att precis som med förrädare och de här, de värsta, de dyker upp på slutet bakom ryggen, så är det ju. Det är helt givet. Men det är också så här nu att när man spelar det här spelet, då handlar det ju mycket om att om man ska komma åt den djupa staten, så det här måste, och det här måste ske genom en långsiktig planering, då måste man ju så att säga försöka få så mycket på insidan som man någonsin kan. Och den här, ska vi säga då, Dominion-anställde då, han har ju då naturligtvis planterats för bra länge sedan inne på Dominion. Han som nu blåser i visslan, hej vad det går, helt enkelt. Och tillhandahåller teknisk bevisning, alltså data, fingeravtryck alltså. I det, alltså elektroniska fingeravtryck då. Ja, och det verkar ju inte bättre när då Rudy Giuliani är så himla självsäker nu. Och när det gäller då, ja,
Andrew Cuomo, så säger han då han kommer ge sig själv upprättelse. Ja, då kan man ju säga med hänsyn till vad han förefaller har gjort där, så, men absolut. Ett par rejäla utförsäljningar av, ja, rätt betydande personer med rejäla straffpåföljder. Fine, liksom. Jag menar, då får man väl se, ja, mitonoja för vad det är, liksom. Han har väl ändå inte begått några svårare våldtäkter och såna här grejer. Den har tafsat, det var otrevligt, fine, absolut. Det blir liksom, och har han gjort grövre grejer, då ska han naturligtvis, i den mån det behövs, sota för det, då. Några andra, sen kan man ju säga så här, om han slår eller drar en lans för att välta den djupa staten och bidrar på, i påtaglig omfattning, då måste man väga det goda mot det onda i det här, helt enkelt. Och sen kan det inte sitta en massa snarslukta kärringar och tycka att vi ska sätta det där främst. Det här är ju viktigt för hela jorden. Det är så. Det där är viktigt, alltså. Man får börja skilja på vad som är bra för alla och vad som inte är bra för alla. Helt enkelt. Det andra är naturligtvis förkastligt. Men i en jämförelse, det är liksom mitorörelsen och folkmord, liksom. Det är inte riktigt paritet. Det går inte riktigt på par, helt enkelt. För att uttrycka sig golfologiskt då. Ja, det är väl som det är. Tara Reid, hon tycker att Joe Biden, ja, han borde avgå, helt enkelt. Och speciellt nu med avseende på Andrew Cuomo. Och möjligen är det väl kanske så att Joe Biden uttryckte sig ganska snabbt om att Cuomo borde avgå. Och det kan ligga en del i det också. I vart fall kommer inte alla demokrater att hålla på samma sak i den här delen. Och härska genom söndring är som bekant någonting som fungerar åt båda håll. Det där är ett uttryck som har anammats nu av amerikanska analytiker. Och ja, det kommer ju som sagt att rulla dit det lutar. Och mycket av vad vi har sagt på den här kanalen och i olika inlägg och artiklar och sådär delningar verkar gå igen i en allt större omfattning på andra sidan Atlanten. Är det inte fantastiskt? Jo, det är roligt. Så, eller som Nancy skulle ha gjort. Kanske. Inte nu i alla fall, för hon har ju sagt att hon ska avgå. Och det kommer ju i anslutning till det här symposiet, eller då ska vi säga summiten som Mike Lindell håller i. Det är jättevarmt där borta nu. Det är en djävulusisk värme, en luciferiansk värme rent ut av. Eller man kan ju säga som så att det är varmt så in i helvete. Enklare, eller ja, det är nästan bara vitriolstanken som saknas. Eller hur? Och med det sagt skulle jag säga så här, det här med religionerna är en, så att säga, en rätt så speciell grej faktiskt. Och någonstans är det ju de här tre religionerna som använder sig av en gud, och sen har det blivit lite olika tolkningar på det här. Och där kan vi säga så här, det har lite att göra med den här bysantiska eran och den här is no good, höll jag på att säga, men det var inte det jag menade. Utan is no good, alltså då. Men ja, men fanns en tecknad serie en gång. Och ni kan googla det förresten, is no good. Han ser kul ut. Och det här med situationen kring Konstantinopel och Konstantin den förste och den här synoden i Nicea i 325 efter Kristus, där man så att säga tog bort ett antal evangelier för att, så att säga, renodla kristendomen i ett mer strikt maktsyfte. Och det gjordes alltså av den här löken Athanasius, som dessutom införde då till heliga trefaldighet dessutom, så att säga, för att göra det här lite ännu mer obskyrt. För han var ju då av den uppfattningen att det gällde att förvirra och för att kunna styra. Det var uppenbart med hänsyn taget till vad faktiskt han gjorde. Och Konstantin, han var ju den som då såg till att kristendomen blev, så att säga, godkänd, eller om man ska säga tidigare var förbjuden då. Och det här gjorde han då 313 efter Kristus.
Och sen uppstod det bysantiska riket, där det var 1000 år ungefär. Och vi går igenom det här lite grann. Men det här har ju hela tiden varit maktmedel på det viset. Och det har ju återigen då handlat om det där som, precis som Marcus gick igenom på föreläsningen han höll då. Alltså det här har ju handlat om kontrollen av strategiska naturresurser hela tiden. Alltså. Ja, det är liksom strategiska förträngningar det handlar om i den meningen som vi talade om tidigare här. Och det här är ju någonting som hela tiden går igen alltså. Och i fredags tog talibanerna kontrollen över staden Sarhan i provinshuvudstaden Nimros i sydvästra Afghanistan. Det var första gången på flera år som de extrema islamisterna, som alltid varit starkast på landsbygden, lyckas erövra en provinshuvudstad då. Och ja, det här är ju så att säga värst för regeringen i förlusten av storstaden Kunduz, som är ett viktigt kommersiellt och militärt center i norr. Efter hårda strider tycks stadens polis och armé flytt och lämnat efter sig mängder av vapen och annan militär materiel, precis som amerikanerna tycks ha gjort. Kom igen nu, har vi sett det här förr någon gång? Var någonstans? Ja, i Syrien var det uppenbart, för det tappar man ju containrar med grejer till och med, och laster med flyg med fallskärm och sådana här grejer som landade mjukt och fint där och innehöll massa krigsmateriel. Det fällde fel liksom, fällde fel. Ja. Men ja, det är, ska vi säga så här att ja, afghanerna eller de här talibanerna, de har inte, går inte så bra att muta dem då. Det är liksom halvhårt alltså på det viset. Det är ett stort problem det här i Afghanistan med korruptionen och det bristande ansvarsutkrävandet inom regeringen och statsförvaltningen, och undra varför det är så när Stockholmsbyråkratin har funnits på plats så länge. Vad är egentligen syftet bakom den här västerländska närvaron som man från amerikansk sida nu till exempel börjar tycka är någonting som man har blivit ilurad av någon annan? Vem kan det vara ens som får till det där så viktigt? Var inte Alcoa, alltså, aluminiumfyndighet kanske någonstans? Var vilka var det parkerade inte någon den, eller hur var det där? Ja. Ja, så man säger så här att talibanerna är väldigt dåliga när det gäller mänskliga rättigheter och kvinnors och minoriteters rättigheter. Och det ligger ju lite av det här konceptet då, ungefär som man skapade då den här sunnisekteristiska extremismen nere i Mellanöstern då, när man skapade Saudiarabien och efter det arabiska upproret där 1916. Och som sagt, det här är de inte så bra på. Där är regeringen mycket bättre än vad talibanerna i alla fall. Men när det gäller korruption, straffrihet, rättvisa och säkerhet är det tvärtom, säger man då från afghanskt håll numera i form av en Rahmatullah Amiri. Korruptionen är väldigt ovanlig bland talibanerna, förklarar han, liksom strafffrihet på individuell nivå. Och en intressant grej är så här, om en taliban ledare berikar sig så ställs han inför rätta. Där finns ingen straffrihet. Undantaget är om det gynnar talibanerna som helhet. Då kan de göra undantag. Men du kan inte kidnappa någons dotter och komma undan med det. Och det är en av de sakerna som gör att talibanerna ändå når vissa opinionsbildningsmässiga framgångar i det här sammanhanget. För människor är naturligtvis väldigt trötta, för de ser ju rakt igenom det här. Det är, ja, vad ska man säga? De ser väl på sin politiska representation ungefär som svenskarna börjar se, i alla fall i någon liten omfattning, se på sin politiska representation och förstå att det här har ju aldrig varit något annat än en ren jävla skitkuliss alltså, som ingen borde ha trott på för någonsin ens alltså. Under inga omständigheter i något som helst sammanhang liksom. Och det här jävla löskefolket då, som ska så att säga upprätthålla den hela Stockholmsbyråkratin i form av då, ja, det fina rättsväsendet med allt vad det innehåller i form av representation, och sen har vi då hela mediasamhället och det här. Det är ju vad det är. Fantastiskt helt enkelt. Ja. Men ni hajar ju själva. Alltså, vad ska man säga? Och ja, Turkiet bygger en mur och det, ja, då kommer de hitta andra och farligare vägar, och möjligen kommer väl det in andra spelare i det här då. Kanske.
Och det är klart att, som vi sa tidigare, det är väl inte så jävla populärt i Litauen då kanske. Om de lyckas ta sig någon annan väg upp, vem vet, vem vet. Och dessutom finns det en massa snacksaliga tolkar där också som kan hjälpa till och ställa till förtret. Och vem fan vet alltså. Det här var planerat länge. Hela den här stingoperationen med valet och så vidare. Och hela Trump-presidentskapet de här 4 åren som har varit. Det har varit planerat ner på detaljnivå. Kan man ha tänkt något på det här med Afghanistan? Narkotikatrafficking. Hur det egentligen kommer sig att de här länderna har folk där. Vad är det egentligen de har gjort för någonting? Hur ska man komma till rätta med det här planeringsmässigt? Hur ska man nypa åt det här problemets ursprung i de länderna och så vidare? Kan någon ha tänkt på det eller sköt man bara från höften liksom? Ja, nu blev Donald Trump president där. Vilken tur liksom. Nu får vi se om vi kan göra något åt det här. Eller? Nej, precis. Precis. Det börjar ni förstå nu. Och här i Sverige så ska vi väl säga så här att ja, det börjar dras till sin spets och det gäller det mediala ansvaret. Och enligt uppgifter i tidningen ska då, det är tidningen Omni då, ska föräldrarna hålla sin son som är i 20-årsåldern instängd sedan pandemins början av rädsla för coronaviruset. Vem är det som har skräckporrat helt enkelt? Vad har det fått för opinionsbildningsmässiga effekter? Vem bär ansvaret för den typen av händelser? Om det är den typen av information man av samhället får höra ska ta till sig och lyssna på. Och sen blir det så här snett. Vem bär ansvaret om det visar sig att den där informationen skulle man inte överhuvudtaget ha lyssnat på? Den är ju helt fel. Sen må det ju vara en övertolkning hit och dit, men ja, den skulle ju inte ens gå i den riktningen. Hur blir det då? Vem ska ha ansvaret för det? Ska vi korsfästa varje ansvarig utgivare? Det kommer vi inte göra, det ska vi inte göra. Men vi måste i vart fall fundera på, är det här särskilt lämpligt? Är de här människorna med den typen av begåvning, är de särskilt lämpade att hålla på med vad de har hållit på med eftersom vi har hamnat där vi har hamnat? Nej, uppenbarligen inte, och det fattar alla nu. Eller i vart fall väldigt många fler och tillräckligt många. Jaha, och en av Donald Trump utsedd domare i District of Columbia, alltså DC. Han tillåter Dominions den här stämningen då mot Giuliani, Sidney Powell och Mike Lindell, att den går vidare alltså. Och det är ju fantastiskt alltså. Och det är ju ett stort, alltså det är ju ett trendbrott i det här, eller vad man ska kalla för det, vattendelare kanske. Och på så vis att när man gör en sån här grej, då är det ju oerhört svårt för Dominion att backa ur det här trovärdighetsmässigt. Nu har man ju fått rättssystemet i ryggen här. Då måste man ju köra. Med den konsekvensen att de här som är stämda då måste då ha rätt att försvara sig och göra sin röst hörd i det här. Och det i sin tur är ju, det här är ju frågan om, så att säga, förtalsrättegång då mera och med dryga skadestånd och så vidare och sådär. Och det är ju helt i sin ordning då att de plockar fram bevisning som visar då att det här handlar ju inte om förtal. Och all den tekniska bevisning som kommer fram nu i det här symposiet eller den summiten som Mike Lindell har, det har ju en betydelse i det sammanhanget som förmodligen inte kan överskattas. Det var snällt sagt alltså. Det var nästan, ja, det var nästan i underkant. Men, jaha, och Joe Biden, han är som vanligt i språksammanhang lite speciell och minsann, om man inte minns i all demens då, och han minns då Jennifer Granholm.
Jennifer Granholm är släkt med Maud Olofssons man. Maud Olofsson var i Nuonaffären och det är en massa gåvor skänkta till Clinton Foundation och Maud Olofsson hamnar i Clinton Foundation och så vidare. Jennifer Granholm är energiminister och har ett samarbete, äger aktier i ett bolag och ett samarbete med ABB och så vidare och så vidare och så vidare. Så där i all oändlighet, precis som vanligt. Det är ingen skillnad och nu säger han fel då. Och blandar ihop en guvernör i Michigan, Ronald Whitmer, med då energiminister Jennifer Granholm. Det är ju lite sådär halvpatetiskt. Jag tror inte det är någon som missar de här sakerna. Och man skulle kunna tänka sig att möjligen kan ju de ha fattat det här då. De här analytikerna i USA som sitter och talar på till exempel då War Room och så vidare. Så här. Det är ju lite, ja... Så dumma är det inte. Men det är för det ska bli lagom takt på det här. Och då ska man som sagt inte sitta och dela ABB-svastiker och börja skräna. Men vi ska ta en variant. Men nu är de inte så bra på svenska. Så det här kan de inte göra något åt i alla fall som kommer idag. Men det borde väcka en död svensk till och med. Det vi ska tala om. Och det har vi talat om i hur länge som helst. Till och med ända bak i början på 2000-talet där. Men det är som det är. Nu är det bra att ta upp det ska jag tala om. Hur som helst, den blir ju tråkigt för FBI med den revision som kommer som ett brev på posten nu. Alltså. Och ja, det är ju svårt för Hunter Biden här och han har ju då pratat ordentligt här. Ja, och naturligtvis, ja, internationella medier och så att säga horkomplexet eller bordellkartellen, den, ja... De ger ju en fantastisk knäckning det här med hans dator. En tredje datorn alltså. De andra två datorerna har de ju inte så att säga, gjort så mycket åt. Det kan man ju säga lite lätt. Ja, då kommer alltid två. Ska man veta också när man nyser. Ja, det är trist för Hunter och det är trist för Joe Biden. Och det har vi ju sagt då att Joe Biden kommer att få problem opinionsbildningsmässigt här snart och en av de grejerna han kommer få problem med det är just Hunter Bidens förehavanden och hans förhållande till säkerhetstjänsterna och säkerhetstjänsternas agerande under de här förloppen. Vad har gjorde de ingenting med datorerna för och så vidare. Och återigen, man måste hålla den informerade kretsen så liten som möjligt för att kunna röka ut det som finns så att säga inom det egna skrovet. Eller skrået kanske man till och med kan dra det till i den frågan då. Jaha, Recep Tayyip Erdogan, han har ju så att säga, ja, vad ska vi säga, han har ju spelat här otroligt skickligt alltså, det kan man ju minst sagt säga. Otroligt skicklig skådis faktiskt och vi får en bild av Ramzan Kadyrov på näthinnan när vi läser följande alltså, och det är alltså Tjetjeniens president, han som lyckades med konststycket att infiltrera ISIS duktiga tag med sin egen säkerhetstjänst och ja, sådär då, i Syrien. För ett ögonblick verkar nämligen Biden-administrationen ha avstått från att sitta och titta på när talibanerna tar tillbaka hela Afghanistan. Och när Pentagon har reviderat denna sin bedömning och säger att de befarar att Kabul kommer att falla in någon månad till 90 dagar, sätter Turkiet upp sig själva till att bli en stor aktör i landet efter att dammet har lagt sig. Och detta kan innebära att Turkiet gör sitt eget avtal med talibanerna samtidigt som det är den sista stora NATO-medlemmen i landet. Detta mitt i USAs utresas när de drar sig där ur där. Med tanke på att turkiska trupper fortfarande kör runt och bevakar Kabuls internationella flygplats eftersom de sista utländska trupperna fortfarande flyger ut. Ja, och på onsdagen höjde president Recep Tayyip Erdogan ögonbrynen på många genom att för första gången säga att han snart kan träffa talibanernas ledare Haybatullah Akhundzada i Turkiet. Men det är inte planerat det här alls alltså. Det är inte det. Det finns ingen planering bakom det här. Det bara blir så här alltså. Det är bara tur eller otur eller vad det nu är. Man har överhuvudtaget inte tänkt på vilka konsekvenser de här opinionsbildningsmässiga utspelen och deras ageranden kommer att föra med sig. Det har man inget sånt syfte alls. Det är ingen som tänker så.
Utan de tänker på svenskar, som svenskar liksom. Mello. Ja, så lite Mello och sen en idrottstävling och så. Så fungerar hela geopolitiken. Och återigen, vi är fantastiskt intresserade av hur det kommer sig att alla de här som pekar på flyktingar och pekar på kriminella gäng och pekar på klaner och pekar på det ena eller andra. Hur kommer det sig att de inte tar upp de här frågorna? Jag menar, och så finns alla de som sitter och väntar på Galaktiska rådet och sådär. Men alltså, man kommer få vänta innan Galaktiska rådet tar av sig. Och ja, hela befolkningen lyfts upp i en dimension. Det kräver inga arbete, det kräver bara väntan. I så fall. Jaha, vad fint då. Ingenting behöver upplysas. Det behövs ingen mer information, det behövs ingen... Inget sånt, alltså inte sånt där banalt skit alltså, utan det är bara att sitta tight liksom, så löser det sig. Jaha, Epstein sa väl då tydligen att they knew everything and did nothing. Och det kan man ju tycka är lite, ja, det är en artikel då på Zero Hedge. Och man kommer fram till att det här handlar om underrättelsetjänstkollektivet och deras utpressningsmonopol. Och att Israel då, eller Mossad, är inblandad i det här. Och jag vet inte om vi har sagt det fler eller färre gånger än kanske 500 eller vad det kan röra sig om. Men nu börjar ju som sagt den amerikanska opinionsbildningsinsatsen glida över i de här sammanhangen. Och det är helt omöjligt att missa kopplingarna från Epstein och vidare till då Barbro Enbom och så vidare och så vidare i det här. Epsteins kopplingar till Handelshögskolan och Epsteins kopplingar till Robert Maxwell, Ghislaine Maxwells farsa och så vidare i det här. Det är helt säkert. Så. Och ja, det är kanske inte så jättetroligt att han kommer tillbaka, så han blir väl igenkänd och får väl operera om sig bra och byta identitet och såna grejer. Det kan man ju livligt föreställa sig att han kommer göra då i så fall. Det får vi aldrig veta i så fall. Men man kan ju tänka sig så här att en blandning av hans så att säga, kännedom i saken och de registeruppgifter som Ghislaine Maxwell rimligtvis måste förfoga över, eftersom det handlar om underrättelsetjänstverksamhet, vilket man nu säger. Det handlar alltså inte i något som helst sammanhang om någon jävla barn. Det är inte huvudsaken alltså, på det sättet alltså. Det är ju liksom, det här är annat så att säga. Det handlar om stor geopolitik. Det handlar om utpressningsmonopol. Och alltså en småhandlare som kliver in i det här, när det är stater, alltså när det brittiska MI5 och MI6 inte gör någonting när prins Andrew förlustar sig med det här. Då kan man tänka sig att det kommer in någon liten småhandel och ska börja med lite allmän utpressning. Och därmed riskerar vederbörande att det kommer in en massa skitiga poliser där, som, eller småpoliser som tycker att de är lite påvliga och såna här grejer och drar igång något som i sin tur kan dra med sig en jävla massa grejer. Och där kan man väl någonstans säga så här också, var det inte någonting med åtalet mot Epstein? Och någon fick sig tillsagt att han var en underrättelsetjänsttillgång, och det där fick man inte peta på. Vem var det? Vem var det? Ja. Det måste ni ta reda på. Måste ni tänka på i det här. För det sitter ihop nämligen. Jaha, nya offer i den kinesiska häxjakten. Bolag rasar på börserna. Fantastiskt. I fablernas värld. Ja. Helge, nej det var ju ATÖ det var. Hedvig hade den här ugglan, hade den så. Nej, det Hedvig var ju ATÖ det också. Ja, oavsett.
För att vara mindre sarkastisk än annars, väldigt få begriper överhuvudtaget något om funktionen på reassuransmarknaden, i återförsäkringsmarknaden. Alltså, det är så att när man löser en försäkring och så säger man den faller ut sen, så återförs kostnaden då på försäkringskollektivet. Om alla försäkringar återförsäkrade i sin tur, så det blir liksom försäkringskollektivet hela tiden. Och det här är ju naturligtvis någonting som man kan slå mynt av då. Man kan ju hålla på och sälja massa helt oseriösa produkter som inte alls har på försäkringsmarknaden att göra. Och sen kan man ju då så att säga låta försäkringskollektivet ta smällen i olika, som det här går ju att köra varianter på alltså. Och man kan ju säga att det går ju att tvätta rätt mycket stålar med det här också. Och det är ju någonting som kineserna har upptäckt då alldeles nyss tydligen, eftersom det här sker nu. Då har de inte upptäckt det tidigare alltså. Eller också så sker det här nu därför att det ska ske nu och de har upptäckt det för länge sedan. Det skulle kunna vara så. Och möjligtvis har de upptäckt det här med Alibaba och Börje också. Till exempel. Eller med Josef Tsai eller sådär. Eller ja, Neil Chen eller någon annan. Sådär. Det kan vara så också. Man vet ju inte. Och det är största varningsflaggan idag. Det ser ut som vi står inför ett mindre tillslag mot internetförsäkringsbolag. Och ja, det finns mängder av olagliga försäkringsprodukter på marknaden. Vi kommer att hålla ögonen öppna på den sektorn. Och det kan man ju säga är ju väldigt märkligt att man låter det här fortleva då, fast man har sett det här tidigare. Och som sagt, det beror på någonting. Och de här olika figurerna, de här internetmiljardärmarionetterna, de har naturligtvis manövrerats dit med ett syfte och sen har det så att säga kapats i det här till stora delar. Och det är det vi ser idag. Hela Åland utan elektricitet. Här förleden så var det jordbävning på Åland. Åland har ju den här eminente miljardären då som är kompis med Bill Clinton och så vidare. Och själv är han väl i barnhemsbusinessen på Grönland, om jag inte missminner mig att det var. Och ja, vad ska man säga i det här alltså, ja, vem som har kontrollen på, om man säger som så, elen i på Åland då, det kan man ju faktiskt tänka sådär lite på. Och ABB tog i alla fall här med en order på undervattenslänkar i det sammanhanget, så kan man ju säga. Om inte annat så kan man väl fundera på det lite grann sådär. Jaha, och vad händer sen då? Jo, då händer det att Biden får igenom en kryptoreglering. Intäkterna ska gå till infrastruktur. Och det kan man ju tänka sig, det kanske inte så, det låter inte så, men det här är ju ospårbara grejer. Har ju vi alltid fått lära oss sådär. Och, ja. Visserligen förefaller det numera vara skapat av underrättstjänsterna. Det är inte mycket att snacka om. Man, vad egentligen ska man med det där? Man har, eller, vi har väl nästan kommit fram till att om man nu ska pyssla med så att säga svart verksamhet och sådär, då är det ju bra att ha ett sånt verktyg och så att säga kontrollera det själv. Det är bra, så måste man locka in lite folk på det där. Och sen får det hållas då så länge det ska hållas. Men nu börjar det vara svårt när det hacka sådana här stora summor då, de här 5,2 miljarderna till exempel, vad de lämnar tillbaka då. Ja, 2,6 sådär. Och det här blev ju jättetokigt sen när Svenska Dagbladet tog tag i det. Men då kommer vi till alldeles strax här. Och som sagt, priset på bitcoin gick först svagt upp. Men har backat något sedan handeln gick igång med Europa. Och ja, det har fallit med 1,7% och till $45,000. Och ja, vad ska vi säga? Det här med kursen är väl en sak, men ja... Och att Joe Biden gör så här, det är ju så att säga, det är ju rätt så meningslöst att ha en sån regel om man inte kan följa upp det med kontroll, så kan man ju säga. Fullt ut. Alltså meningen är ju att han ska införa någon beskattning och då måste han ju ha en kontroll för att, det går ju liksom inte godtyckligt att säga vi tror att. Så alltså det är i Sverige man har omvänd bevisbörda i fiskala frågor, så att det åligger då att visa att man inte har då, så vidare. Det, och kan man ju säga så här, det,
I vissa avseenden eller ur vissa perspektiv så är det mer tydligt än ur andra varför den före detta säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien anser att det handlar om det svenska rättssystemet. De fiskala delarna är bland de delar som gör det mer uppenbart varför det handlar om det svenska rättssystemet. Och det kommer bli ändring på den saken alltså. Man kan inte ha en liten sån här juridisk avkrok som fungerar på det här viset. Resten av världen har inte råd med en sån extravagans helt enkelt. Och ja, vad ska man säga? Det var väl inte sådär oväntat att de amerikanska företag som sysslar med bitcoin har protesterat högljutt. Och ja, vad ska vi säga? Mer, det är väl inte... Ja, man får väl ta det för vad det är nu helt enkelt. Det måste... De flesta människor förstår ju liksom att det här, det finns inget värde i sig själv i bitcoin, det är så alltså. Och det är liksom en idé som, ett tankefoster då sådär, precis som pengar numera är. Och det här är ju liksom, ja sådär helt enkelt, det måste bygga på någonting mera. Det kan bygga på skuld absolut, men det får inte vara utformat som det är nu. Det får inte vara räntebelastad skuld på det viset alltså. Och det ska inte vara enskilda intressen som håller på med det där. Med sådana infrastrukturella angelägenheter, det är helt säkert också. Ja, cementkris utan helgjuten lösning, jaha. Det har varit stor oro i Byggsverige den senaste månaden efter mark- och miljödomstolens besked den 6 juli att Cementa i Slite på Gotland inte får sitt tillstånd att bryta kalksten förnyat och därmed inte producera cement. Ja, och det är 3/4 av all cement som används i Sverige och det kan man ju tycka låter lite sådär. Och man gör då från, om det är Svenska Dagbladet, jag minns inte faktiskt, men jag tror det är Svenskan. Så är det ju liksom, ja, Cementagate väckte massor med frågor nu. Och hur har det kunnat ta domstolen 8-9 månader? Ja, det är ju konstigt faktiskt att det kan ta så tid här. Och byggindustrin som haft antal år på sig att bygga upp alternativa distributionskanaler verkar ha gått den enkla vägen. Kanske räknar man med att Cementa too big to fail och liksom bara, ja, skulle rädda industrin skulle ge regeringen då eller något sånt där, vet inte. Och det fick man ju rätt i garderoben. Ja, vad kan det vara det här? Och det är jättekonstigt alltså, alltihopa. Eller också så är det inte så jävla konstigt alltså. Det får man väl nästan säga att det är helt givet att den som suttit på den här monopolsituationen i bakändan då, för det är någon som har gjort det, han har bedömt att kontroll över Cementa är helt enkelt jävligt lönsamt alltså. Så. Ja, och som vi har sagt då, det här med Heidelberg Cement och den här, inte Farage då, utan ja, jag kommer inte ihåg, jag kommer aldrig ihåg vad den heter, den här cementföretaget då. Det där är ju liksom en liten kartell då, och egentligen så är det ju ingen kartell heller, utan det är samma jävla fiddlare, alltså fiolspelare bakom här som håller stämma. Så är det. Och jaha. I december 2019 så kom den kinesiska kritiken, brutal svensk inblandning i Kinas inre angelägenheter. Det är ju lite som det är. Det kommer vi ju ihåg då, eller den senaste tidens svårighet beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och det här är ju lite bra att komma ihåg nu, det här händer alltså 2019 då, det är det här gamla vanliga året då där det här effektueras och det här opinionsbildnings- eller folkbildningsprojektet går in på ja, omloppsbana eller vad man kallar det för, globalt mot globalismen. Det kinesiska utrikesdepartementet har slagit tillbaka mot den kanadenska premiärministern när länderna tjafsade om att döma två kanadenska medborgare i Kina. Peking har påmint Ottawa om att utlänningar inte står högre än lagen. Taleskvinnan på utrikesdepartementet, Hua Chunying, talade på torsdagen till samlad press om att Kanadas motstånd mot Pekings dömande av kanadensarna Robert Lloyd Schellenberg och Michael Spavor kränkte Kinas suveränitet. Wow.
uppmanade Kanada inte engagera sig i mikrofondiplomati, en strategi som har visat sig misslyckas, och att avstå från att publicera sina åsikter. Hon hävdade att medan Kanada annonserar sig själv som ett land som respekterar lagen, var dess enda syfte i detta fall att politisera frågor. Oavsett brottslingarnas nationalitet kommer domstolsorganen att hantera dem i strikt överensstämmelse med reglerna och behandla dem lika. Utlänningar ligger inte över lagen, konstaterar hon, och tillade att Kina är en rättsstat. Ur det perspektivet så låter ju det här den senaste tidens svårighet som beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inland. Det låter lite dumt helt enkelt. Och återigen, det är inte så att den, alltså analytikerkåren nu alltså då i USA då börjar då peka på att det är någon som har lirat oss alltså i det här. Vi är spelade, någon har utnyttjat oss, någon har drivit oss med de här grejerna. Och denne någon har också använt Kina som spelmotor i det här, som proxy. Det är liksom ingen som har missat det. Och när kineserna säger så här, då blir den här bilden som vi har gjort på Recep Tayyip Erdogan, Donald Trump, Vladimir Putin och Xi Jinping, då får den innebörd med den här Ericsson Globe Arena, som inte heter Ericsson Globe Arena och representerade solen i solsystemet. Den får innebörd då. Så. Och det är inte så att vi satt och gissade från början ens. Men att vi kan ligga så långt fram, det beror på att vi sitter i kärnan och ser kärnan. Och vi kan se vad de här har pysslat med under väldigt, väldigt lång tid på ett sätt som andra absolut inte kan göra. Det finns inte en möjlighet. De kan ju inte ens, vet ju inte var Sverige ligger. Ja, och nu behöver vi inte dra det så långt bak som till 272 i Nisus, då Konstantin den store föddes. Det behöver vi inte göra idag, men det här är viktigt alltså, historien bakom det här, för det här är precis samma mönster hela tiden. Det är samma modus operandi. Man använder olika kulisser som verktyg för att skapa den utveckling man vill för sin egen nyttas skull. Så. Och ja, det är ju trevligt det här tycker jag, att vi kan hålla det här på ett högre och högre plan faktiskt sådär. Och när Adam Schiff börjar bli som en urskiten äppelmos när han sitter på sitt podium och ska hålla tal, ja, då är det ju faktiskt riktigt trevligt att hålla på med det här länge. Och det är ju en rätt distinkt regi bakom den här opinionsbildningsinsatsen som Donald Trump Jr. gör när han skickar upp den här filmen och liksom när Adam Schiff försöker sitta och gråta till krokodiltårar. Så är det ju. Men Adam Schiff, han har alltid varit så extremt dum i huvudet. Så det är i dagens läge med så att säga, så här mycket facit i hand, svårt att se att inte Adam Schiff har gjort bort sig grovt tidigare och har ägnat sig åt en del dagtingande med sin egen målsättning, om vi uttrycker det som så då. Istället, inte bara med sin moral alltså, för det har han nog fått revidera lite grann i de här sammanhangen. Vi ska inte bli förvånade över hur många som kommer ur det här, som har sålt sig själva nu på slutet här, och istället har samverkat för att välta det här och medverkar i det här opinionsbildningsspelet för folkbildningen. Det måste man tänka på, får man inte glömma bort. Det är lätt att springa fel om man gör det. Och som sagt, det är lite megapiluttar där på den gamla hedersknuffen av Schiff, Full of Schiff då. Och ja, man har lagt ner lite energi måste man ju säga i det här. Jag och Conny sticker ut och reser lite grann. Och ja, som sagt, det blir ju rätt många. Vi är 6 stopp då numera tror jag det är. Men ja, eller 5 ser du väl här va? Sådär, men ja. 6 fick jag för mig att det var igår, men i alla fall, det är inte jag som håller i reseplaneringen, jag sköter babblet mest och delar av det, men nu ska Conny dra sig örat och inte sitta och lata sig bara, faktiskt har han lovat, ja. Hur som helst, det är tråkigt att se att New York Police District, ja,
i hemlighet spenderar blygsamma 159 miljoner dollar på övervakningsutrustning i hemlighet. Och ja, olagligt alltså så. Men så skulle ju aldrig polisen här i Sverige göra. Allra helst inte säkerhetspolisen. Under inga omständigheter. För FRA skulle jag ju inte på med sånt. Liksom, det finns att ta av här. Det är helt säkert. Helt säkert. Det här är inget fenomen som bara finns i USA. Och de här övervakningsutrustningarna, de får man naturligtvis köra i det gängse systemet hur som helst. Utan att någon som äger det systemet eller kontrollerar det systemet har den minsta av invändningar någonsin i något som helst sammanhang. Det är helt självklart. Det fattar alla. Det är bara att köra liksom. Vem som helst. Visst. Visst. Och ja, frekvensband om det är radios. Nej, det är bara att köra liksom det. Ja. Men, det är ju som sagt, det är återigen det här med bulvaner och skyddslager och så vidare. Vem är det egentligen som lyssnar här, tro? Om det finns där ens alltså då. Ja, det gör det ju. Mm. Så vem är det egentligen som lyssnar? Vem som får klä skott för det, det är ungefär som israeliska undertjänsten som har anförts vara då jordens mest effektiva och fantastiska och bästa. Och oj vad de kan. Ja. Men som sagt, nu sitter människor som kallar sig för judar i USA och konstaterar att de har fått den i VA-gången i så många år så nu får det fan vara nog liksom. Det börjar svida i halsen helt enkelt. Så mycket är det. Ja. Och. Ja. Det är demokraterna i Texas gör ju en rätt kul grej. De har en gammal pryl i USA. Det är en sån här filibuster-variant alltså. Och då är det en tjej där. Hon har hållit tal i alltså 15 timmar. Och för att förhindra en omröstning då så. Sådär. Det är en sån grej man har rätt att göra där i USA. Och möjligen så kan man väl tänka sig så här att det verkar inte särskilt lämpligt sådär. Och jag har aldrig hört talas om någon som har pratat så länge. Det lär ska ha vunnits någon i samband med att Federal Reserve Act infördes också. Men jag vet inte om det stämmer. Men det här tycks ju stämma då. Mer i alla fall i modern tid. Och ja, det är väl inte utan att man kanske kan tänka sig att det finns några detaljer också i det amerikanska rättssystemet som faktiskt skulle kunna poleras en smula. De har fått lite väl mycket av girighetens patina på sin beläggning, så skulle vi väl kunna säga då. Andersson inför budgeten. Andersson Magdalena, alltså gift med Rickard Friberg, som har Jacob Wallenbergs professur på Handelshögskolan i Stockholm. Ja, hon är snålast i hela EU. Vems intressen som Magdalena företräder? Vems kan det vara? Ja, hon ser ju som sagt inga problem med att man skapar pengar på det sätt som man gör idag. Det är meningen att det ska vara så helt enkelt. Och därmed är det också svarat på frågan vems intressen hon företräder. Och är hon snål så inte är det för befolkningens bästa i alla fall. Det är helt säkert. Helt säkert. Ja, och så har vi de här hackarna då som då lämnar tillbaka 260 miljoner av de här pengarna som hackades på i Bitcoin då eller blockchain. Och han är inte intresserad av pengar och det är ju lite sådär udda kan man väl tycka. Och när man då får klart för sig att den här liran kallas då för White Hat då i de här sammanhangen då. Och det är ju lite sådär lustigt för just det begreppet då, White Hat, det är ju någonting som så att säga finns i andra sammanhang och det är ju lite märkligt att man börjar använda det uttrycket just nu i det här. Det kan man ju säga så här. Det, ja. Det är lätt att ta det som en indikation på att det här håller på att ta vägen någonstans. Att det tar vägen någonstans, det kan man vara helt säker på när en kolumn i Aftonbladet av
gamla fina Oisin Cantwell som numera får ställa upp på bild med, ja, vad ska man säga? Det var inte den mest smickraste bilden på honom den här gången, om vi säger som så då. Och ja, hur kan en sån här situation ens kunna uppstå då? Frågar sig Oisin. Och hur är det möjligt att fattiga människor år ut åren kan utnyttjas på det här sättet av skrupelfria personer innan staten sätter stopp? Det är mycket svårt att räkna ut faktiskt, Oisin. Det är mycket svårt att räkna ut. Det är mycket svårt. Det kan inte vara så att staten gör det med uppsåt. Nej, nej, nej. Det är för inte så långt gånget än, men lugn, bara lugn. Han blir tvungen med tiden, han och Marcus Oskarsson, Kajalmackan liksom, va? Ja, det är ju inte så att härvan i Göteborg på något sätt i ovanliga utredningar och rapporter har genom åren innehållit ord som arbetskraftsexploatering, illegalt arbete och skenanställningar. Regeringar av röd och blå kulör har för aldrig genomfört smärre regelskärpningar och en utredning tillsatt av justitieminister Morgan Johansson. Molgan, ja. Ska presenteras i höst. Men systemet är så genomruttet att jag har svårt att tänka mig att den leder till väsentliga förbättringar. Han skrev ju i alla fall inte förändringar. Okej. Miljard efter miljard rinner ut ur välfärden och in i den organiserade brottsligheten med staten som möjliggör det. Det är en grotesk ordning. Ja, ovanför så frågar han sig så här. Hur är det möjligt att fattiga människor kan utnyttjas på det här sättet av skrupelfria människor innan staten sätter stopp? Ja, hur är det möjligt? Så, hur kan det bero på? Ja. Man undrar om han lider av stor fantasibrist eller av, ja, vad ska vi säga, monumental fantasibrist, eller är det någon liksom en ännu större då, eller hur lite fantasi kan man ha liksom? Nej, men Stockholmsbyråkratin, nej, då vet vi ju det. Så. Ja, för att göra det lite kortare i en beskrivning kan man ju säga så här, det kommer till nya ambassadörer till Sverige, ett gift par då, Christina Beinhoff och Joachim Bertele är Tysklands nya ambassadör i Stockholm och för första gången delar ett gift par på ambassadörsuppdraget i Sverige. Vi kommer behöva en kinesisk mur mellan oss, säger Joachim Bertele. Vad kan han mena med det? Ja, vad kan han mena? Ja, man får väl fundera på vad det kan menas med den saken. Jaha, och talibanska soldater i total kontroll av Afghanistans gränser med Uzbekistan, Tajikistan, säger då Shoigu, då, rysk försvarsminister. Och här i det här sammanhanget från RT så har man ju klart för sig hur det här har gått till. Och man har också klart för sig hur man ska hantera den här frågan. Man har då så att säga förklarat att alla sådana här små överträdelser så att säga geografiskt, de kommer att belönas på ett speciellt sätt helt enkelt. Det är vi inte intresserade av. Och dessutom kan man säga så här att när det gäller talibanerna så kommer de få stå sitt kast när det gäller då den religiösa tolkningen. Och det är väl inte kanske jättetrovärdigt att även om Recep Tayyip Erdogan tar den här rollen som medlare då i det här sammanhanget nu, så är det ändå mer troligt att det blir någon lite mindre västtillvänd figur som kommer att ena den muslimska världen i det sammanhanget. Och den muslimska figuren lär heta, eller vad ska jag säga, Ramzan Kadyrov från Tjetjenien. Det är rätt så många bud på det från omvärldens kännare i saken. Och det kan väl vi hålla med om att det verkar väl rimligt faktiskt. Skåne under vatten om 250 år kan inte uteslutas om isberg i västra Antarktis skulle börja smälta loss. Det skulle kunna leda till en höjning av havet på 15 meter. Och den svenska befolkningens förståelse för fysiska fundamenta är därmed satt på prov. Vem som helst borde kunna se vad det där står för, helt enkelt. Och ja, vad ska man säga? Det är väl i Norrland har vi någonting med Stockholms byråkrati. Och ja, det måste vara extra tydligt. Där får man så att säga köra det på dagisnivå, helt enkelt, för att folk ska reagera. Så illa är det naturligtvis efter så många år. Och efter Axel Oxenstiernas fina idéer om tillvaron. Och ja, det är lite sådär
Hunter Biden och Hunter Biden och Hunter Biden, och det är som vanligt hans laptops som är ju som de är, och hans knarkande är som de är, och hans konsumtion av prostitution är vad den är, och ja, det kommer att fortsätta. Så att säga, man får gå under eller gå runt granen på fler håll, kan vi väl säga, för att skapa de opinionsbildningsmässiga effekter som gör man är sen tillräckligt välkrattad för att man ska kunna odla det man sen sår. Så kan vi säga också. Det är ju bra. Britney Spears är fri från faderns förmyndarskap. Vi tänker på flickan med draktatueringen. Vi tänker på, ja, vad tänker vi på? Norrland kanske till exempel. Vi tänker på Söderhamn kanske till exempel. Och så vidare. Vi tänker på Hassela kanske. Vi tänker på olika godmanssystem och såna här grejer. Du har visst någonting i det svenska rättssystemet med det också. Var det inte det? Jo, det var det ju. Ja, och det här kommer någonstans ifrån, vilka jag har hittat på de här jävla dumheterna och avarterna. Mm. Det finns en hel del sånt här i Sverige. Man ska inte säga att vi är världsledande direkt, men vi ligger i vart fall inte långt ifrån den positionen. Det är klart att alla länder har ju sina, och vi kan ju inte ha alla ledningar. Även om vi har många, så ja, rimligt ens namn. Det måste finnas någon annanstans också, mer. Ja, sjunkande fartyg läcker olja delades i två delar, och det här är lite coolt skrivet faktiskt i SVT. Ett lastfartyg utanför Japans nordöstra kust har gått på grund och delades i två delar och läcker nu olja ut i havet, och delarna flyter omkring där. Och det här är ju lite speciellt alltså, och det är möjligt man uppfann det här med, så att säga, bygga fartyg i sektioner på det sättet för att minska till exempel miljörisker eller brandrisker och såna här grejer när det är brännbart material och så vidare. Det kanske man kom på den här veckan eller två veckor sedan. Det kan ju vara så. Nylevererad kärra och såna här grejer. Eller också kan det ju vara så att alla de gånger det här har blivit värsta jävla katastroferna, som till exempel, ja, det finns ju massa tanker och Exxon Valdez och såna här grejer. Så finns det ju den här fantastiska BP-plattformen också, va? Där man, så att säga, sen fick man sälja såna här dispersionsmedel, och det var väl han Ancelos Montagne där, eller Svanberg, va, som han heter, Karl Henrik. Ja, men han lånar ju gräsmattan till Vita huset för att hålla lite miljötal och så. Han bryr sig om the little people. Mm. Är det någon, och så hör ni av er om ni kommer på om man får hyra gräsmattan där för 500 eller 2000 kanske. Så där, då gör vi det alltså. Men ja. Det är lite skottlossningar i Plymouth, rapporterar SVT. Det innebär med andra ord att det är osämja i leden. Det är vad man kan lägga ur det direkt alltså. Och så får man väl möjligtvis dra till vilka led då. Ja, vilka kan det vara liksom? Det är ju inte de som har den högsta moralen i alla fall. Så mycket är det som springer runt och skjuter på varandra på det viset. Spansk-svensk knarkhärva sprängd, flera svenskar gripna. Ja, vad ska vi säga? Det är oflytiskt. Ja. Och det är ju mycket av det här hela tiden. Det går om och om igen och det blir samma sak. Och så att säga, det är bara en vidgad exponering för att komma fram till vad vi egentligen har sagt hela tiden. Jaha. Vaccinexpert, därför dröjer beskedet om att vaccinera barn, och det är ju den här Eminente Matti då. Eminente Matti, han kommer inte komma undan så här billigt, för han säger att det, så att säga, det är inte riktigt så där bra klart än och så vidare. Han börjar backa ur lite grann där, det är inte aktuellt för hans vidkommande. Han har mer som kommer av sleven alltså. Det är bara så. Sen kan han tycka vad han vill. Men som sagt, det kan ju också vara ytterligare perspektiv på det här och ett annat djup i det, ett annat syfte. Det får vi inte förbise nu när det här ska dras ihop till ett. Det blir mycket, mycket speciellt. De som inte har fattat ännu om det gällande det politiska etablissemangets göranden och låtande, sympatier och så vidare, kan väl fundera på att SD-toppens tankesmedja smygstartar får bidrag från näringslivet, välrenommerade entreprenörer. Sverigedemokraternas chefsideolog Mattias Karlssons stora projekt har haft ett blygsamt första år, men pengarna ska nu finnas på plats, bland annat med bidrag från näringslivet, och SD-toppen rustar för att ta nästa steg i kulturkriget. Ja, vad ska vi säga? Vad ska vi säga? Näringslivet. Den SD-grundade kritiken av globalismen och företrädesvis den globalistfamilj som
resten av världen nu identifierar i princip öppet. Och i vart fall så öppet att man genom uteslutningsmetoden kan konstatera vilka de är. Ja. Och den är svensk. Och då tycker Mattias Karlsson att det där var ett genidrag. Det tycker kanske vi också, men vi är inte säkra på att det var från samma håll. Men det är klart, det är väl stackel på kanske den ledningen också, eller den delen också. Naturligtvis, för någon nu trodde något om Sverigedemokraterna, så ja, möjligen kan de tro någonting annat. När det gäller då, vad har varit då i det här sammanhanget? Och då kan vi säga så här, det är ju liksom lite speciellt. Och ifrån Nürnberg-rättegångarna så, ja, vad ska man säga? Från då den här en transitions- eller så här, interregnum-perioden då, från 1919 och framåt, så har man då från Krupp-företagen då vidtagit massa olika aktiviteter när det gäller fältartilleri. Man gjorde avtal och licenstillverkning på kanoner, och gjordes av Bofors då, som till delar då ägdes av då en Sven Winqvist som grundade Volvo till exempel, och SKF och det här. Man hade då monopol på kullagertillverkningen inom den nazi-ockuperade zonen, och Winqvist fick ju lite grann bära så att säga hundhuvudet för allt det här skiten, precis som Wennergren fick då, Axel Wennergren alltså. Och det här, ja, och några andra smet liksom undan där, som trots att de ägde aktier då i IG och Farben och i moderbolaget då, som då hade Auschwitz då sen. Och det här är ju lite speciellt. Och det handlar ju mycket om det här Marcus Wallenberg då, häradshövdingstypen där då. Han var delegat i handelsdelegationen för handelsavtalet mellan Sverige och England 16-18. Och det ska man ha riktigt klart för sig i sammanhanget med tillkomsten av Saudiarabien och den, så att säga, det arabiska upproret 1916. Därför att då var nämligen då nästan på resande fot var då en släkting till då den här häradshövdingen. Han var på väg dit i princip alltså. Han blev sedermera turk också, den där ditresan. Han hette Gustav Oskar Wallenberg. Och ja, han blev då handelsavtalet Sverige-England 1618. Det var inte så viktigt kanske då, men det var ändå rätt bra att veta i det här sammanhanget. Därför att vad som var mycket viktigt och betydelsefullt var att han faktiskt var ordförande i kommittén för tyska industrins belastning. Och det gav en möjlighet att påverka skadeståndsuttaget från omvärlden då. Alltså de fick inte ta ut så mycket så den här gick under då, den här, ja, så att säga, industrin då. Denna kommitté bestod av samma deltagare som i princip alla kommittéer bestod av på den tiden då. Och som hade något ekonomiskt inflytande och värde för frågor rörande detta ämne. Det var ju då Hjalmar Schacht och det var... och Wallenberg på 100 poster då liksom. Han satt på alla stolar i princip. Och så var det den här Owen Young och Charles Dawes och Herman då. Herman Eugenics Kongress då med hans morsa där. Och sen var det Fredrik Frick och sen var det Bosch. Frick, han försökte göra Hitler till polis alldeles efter när han kom ut från Landsberg då. Så det var så helt seriöst alltså. Och sen var det Bosch och Bosch-företagen. Och var det med Bosch-härvan som då ovanpå de här jävla aktierna i moderbolaget så ägde man då hela amerikanska IG Farben också för säkerhets skull, eller stora delar i vart fall. Och det var ju det som det här gällde med Bosch-affären då. Men man hade tydligen ingenting med någonting att göra ändå då, i det här sammanhanget. Men okej, okay, man får väl säga. Och så Krupp då som sagt. Och ja, och det var väl ingen slump då att han även vid och efter Versailles ordförande kommittén för ordnandet av Tysklands naturaleveranser, import av malm från Sverige till exempel och export av kol och koks som utgjorde betalningar enligt dåsplanen 24-25. Det vill säga vilket ju avgjorde vilka omständigheter som skulle föreligga vid naturaleveranser i både köp och säljled. Och då blev det ju så här att utifrån om malmpriser ökade då så blev det möjliga uttagningsbara uttagbara skadeståndsmarginaler mindre för de skadelidande då, så att säga, för Frankrike då. Så om inte förr eller senare skulle uppdaga att malmhandelsförhållandet med Sverige och de här obegripliga regleringarna som man gjorde, det hade man då, det finns en bok här uppe då, ja det är väl den här Tage Erlanders va, tror jag, eller om det är Notins i alla fall, Notin är det nog förresten, och det här Browald och de som skriver de här malmavtalen, de är ju skrivna då i princip med nazisterna innan nazisterna, långt innan nazisterna kommer till makten. Det är själva principen i det här. Och det här tar ju bara fart sen när det här 33 kommer. Så man, alltså man får ju vara blind alltså, om man inte ser vad det här var för någonting.
Man hade inte de här gruvorna, man hade sån jävla tur att man fick tag i den här gruvkapaciteten genom LKAB, och det fick man då med de här pengarna då som man kunde låna av Frankrike då. Och ja, så här, och i alla fall, vi återkommer lite till det här, att med Sverige de obegripliga regleringen egentligen bara var en fasad för förtäckandet av stöld av det krigsskadelidarnas pengar, så måste ju situationen ovillkorligen revideras och förändras. Det här begrep både Wallenbergs och socialdemokratin i Sverige, och de gjorde ju då ett partsförhållande och skapade det här LKAB då med det här krigsskadeståndet som Tyskland betalade till Frankrike, som Frankrike lånade ut till Sverige då. Ja, och att Marcus Laurentius i det här läget då var skiljedomare i tvister mellan den tyska regeringen och reparationskommittén, alltså de allierades reparationskommittén där, vilken ansvarig för de allierade etablerade av en funktionell infrastruktur mellan 25 och 30. Och det måste ju varit en ren skänk från ovan, eller också så sannolikt så var det ju faktiskt inte alls just en skänk från ovan. Det kom ju snarare därifrån där det luktar vitriol och hade ett helt annat syfte, ett mer materialistiskt syfte skulle vi väl kunna säga. Marcus Laurentius var ju dessutom ansvarig medlem för tolkningen av Yang-planen, alltså när Owen Yang då, och den andra var Charles Dawes då. Och de hängde ihop med Lindberg förresten, de här. Ja, Charles Lindberg alltså. Från 1930 vill alltså vara en finansieringsmodell i vilken den svenska Ivar Kryger var delaktig som finansiär. För han höll ju på med de här Tysklandslånen, så han ville se till att det skulle inte lånas ut några pengar till den här jävla krigsindustrin alltså. Det var liksom själva prylen. Ja, och det var ju inte alla som var lika förtjust. Morganintressena var inte så där jätteglada i det helt enkelt. Och vad Wallenberg och de förmedlade, det ser man väl ungefär genom handlingarna och hur det här avlöpte sen då. Och ja, där satt även den här Owen Yang, och hans Yang-plan då föregicks av Dawes-planen då med samma syfte således. Det var bara en omskrivning sådär. Och 1931-34 så var då käre Marcus Laurentius ordförande i den skiljedomstol som behandlade de korta tyska krediterna vid upprättandet av tyska moratoriet eller skuldavskrivning eller akkordet i den utgivna benämning då, som upprättades 32 i Lausanne. Det var för övrigt där 1923 som det skrevs en viss fred. De var väl tvungna att göra ett nummer av det där, antar jag då. Var i en avgörande insats, för det var ju ändå, det skulle ju bli Israel av det här sen. Så de kanske missar det här, men vi vet inte. Eller så vet vi det kanske. Ja, men så. Var det en avgörande insats alltså var att se till att de tyska skulderna till Frankrike återbetalades först. Och detta så att det fanns utrymme för Frankrike att låna ut pengarna till Sverige, som i princip helt enkelt skickade Marcus Wallenberg den äldre som förhandlare till sin egen son, som villigt lånade ut pengarna han själv hade sett till att Frankrike fick från Tyskland. Affärsetik således på en nivå som varken förr eller senare har kunnat begagnas igen. Helt originellt alltså. Ja. Vidare så utnyttjades även möjligheten att använda de tyska delarna av Kryger och Yang-lånen alltså till att verka som balansposter i redovisningssyfte. Detta utöver vad som egentligen beskrivs av mig tidigare i massa sammanhang här. Men ja. Vidare var Marcus Laurentius även tillförordnad expert åt, märkligt nog, den tyska regeringen och den beskrivne Hjalmar Schacht när rekonstruktionen 31-32 av det tyska bankväsendet vidtogs. Det var alltså den som den här Felix Sommer och med den här kände baronen där som var nationalekonom, som sa var tre saker som skulle fixas. Det var då dels den där lilla restaurationen, och dels skulle guldet släppas från pundet, och för då man skulle börja expandera det här, så då kunde man ta fast fot på den alltså. Ja. Och sen måste Krygers affärsimperium falla samman, och det visste han då redan 1931, och han var tillbaka där 32 på tidigare våren där innan mars, och ja, han vidhöll allting och sen så hände det bara. Ja. Ser man på. Men det var ingen kände någon annan, ingen planering, ingenting. Och framförallt inga svenskar som sa någonting. Allt var bara i sin ordning, precis som vanligt. Ja, vad ska vi säga? Det är fantastiskt alltihop. På tal om fantastiskt så är det så här att till samma såta finansfamilj finns det man naturligtvis ett närmast oändligt antal kopplingar till Samsung i Sydkorea, och där har man då en Samsung-tok
topp som är villkorligt frigiven nu helt plötsligt. Och det är väl någonting som i sådana här sammanhang brukar peka på att vederbörande sitter säkert så där. Han kommer inte bli utsatt för några så att säga speciella åtgärder. Och dels så har han snackat klart då, alltså det finns inget mer att dra ur honom. Så, och han har gjort ett bra jobb. Och då kan vi väl se att det här verkar vara en sån kille. Så får vi se vad som händer. Ja, Microsoft tjurar lite grann. Det är fortfarande samma finansfamilj i botten på den här frågan också. Microsoft protesterar. De betalar visserligen massor med licensavgifter. Men nu protesterar de mot NSA-upphandlingen då. Och där är det Amazon som får in en fot nu i det sammanhanget. Men det är ju liksom samma lika och samma skit. Och det är ju då så att säga mycket väsen för ingen ull, sa kärringen när hon rakade grisen, helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Det här är ju någonting som vi har babblat oändligt mycket om. Finns mycket som helst på bloggen, behöver man inte ens... Ja, det är bara att söka liksom. Det är vad det är helt enkelt. Det är teater och det är för att skapa optik, för att få opinionsklimatet till någonting där det går att odla bättre än vad det går att odla nu. Vi har en ganska så att säga, dramatisk fredag att vänta. Det här blir nu när det är ungefär imorgon i USA, så kommer det att släppas massa saker, och i värsta fall så återkommer vi innan måndag, och det vet vi ju inte, det verkar kunna bli i värsta fall nu. Vi ser verkligen mörkt ut, det är fredag den 13, och vi får hoppas att det går riktigt, riktigt illa för några intressen på den här planeten just nu. Och ja, vad ska vi säga? Det är inga medier i USA som pratar om Hunter Biden och hans olika excesser, och svenska är naturligtvis moraliskt föredömliga i det sammanhanget och är fyllda till bredden av information om de här företeelserna. Det är fortfarande ingen som har sett någonting i de etablerade medierna inom MSM då, och ja, vad ska man säga, i ja, militanta jihadister då i Afghanistan. De ja, bryter på med engelsk accent nu, och ja, ungefär, vad ska vi säga? Vad finns att säga egentligen? Det är ju vad det är. Sådär. Och ja, Joe Biden, han vill inte tala om vem som kommer och besöker honom hemma i Delaware. Det kanske är Jennifer eller något. Då kan man inte säga någonting. Och är det någonting mer dramatiskt än Jennifer Granholm, då ska vi nog räkna med att det är som det är, därför att det ska vara som det ska vara. Så, och ja, jag vet inte, det är många, många, många saker som är. Som vi sagt tidigare, så är det här med containerna till exempel, och det är de här containerhamnarna och det är logistiken kring, ja, så att säga, varuflödena som används nu som bromsmekanism. Och förklaring till att det går som det går. Och vad ska vi säga? Det vill säga att USA behöver bara bråka med tyskarna, införa sanktioner mot tyska företag. Dessutom sanktioner av extraterritoriell natur, eftersom amerikanska intressen inte påverkas direkt. Ja, vi USA alltså, gillar det inte och därför straffar vi dig, säger Voloshin på Ukrainas News Ones kanal. Och en ukrainsk parlamentsledamot säger att det finns bara liksom en verklig väg till att stoppa den här nästan färdiga Nord Stream 2. Och det är ju lite originellt alltså på det viset. Vad kommer det bli av det här då? Tror. Ja, det kommer att landa i vad vi har sagt det ska landa i. Men ja, talibanerna tar massor med vapen, artilleri och pansarfordon i Afghanistan. De glömde dem helt enkelt där. Ja. Och man kanske då så att säga kanske vill få folk att tänka efter hur det gick till i Syrien när man tappade de här eller fällde de här lasterna mitt i knät på ISIS och vad det nu var för någonting. Det handlar om optiken. Det handlar om att människor ska förstå. Det handlar om att vi ensar upp det här genom att människor förstår.
Det handlar om att vi inte pekar finger på olika delar av polariseringskulissen. Det handlar om att vi adresserar rätt problem så att människor kan göra en mer korrekt bedömning av verkligheten till sin egen sanning. Och jaha, det är ju rätt så speciellt och i tiden då, det vill ju till nu att amerikanerna faktiskt snäpper upp sig och inte minst de som verkar i det amerikanska rättssystemet, om man inte ska hamna i den här situationen då faktiskt det bara är det så att säga, öppet militära alternativet som återstår. Det blir ju inte särskilt roligt då. Samtidigt ska man ha klart för sig att den här övningen som har påbörjats då av de alltså amerikanska sjöstridskrafterna som finns då utspridda på en rätt så stor del av planeten nu också har en roll i det här. Och en av de så att säga, kulisserna som måste finnas för det här, det är naturligtvis att det måste finnas ett militärt hot då, eller vad ska jag säga. Och det måste ju vara Kina. Man kan också säga så här att det måste bedrivas övningar i närheten av till exempel Myanmar och såna här grejer. Faktiskt nu. För det går ju aldrig att veta exakt. Det finns ingen personalliggare på den djupa staten värd namnet. Det är bara så. Och därför måste man ha beredskap för vad det här eventuellt kan komma eller tänkas komma att innebära. Så. Och som sagt, miljard, vi är tillbaka där vi börjar och den här namnet White Hat, det låter ju som sagt lite bekant. Han lämnar tillbaka då storleksordningen, ja vad det var, en tredjedel eller sådär. Och så får han belöning då i Svenska Dagbladet och ja, vad ska vi säga? Han lämnade inte tillbaka allt, men belöning fick han i alla fall. Det var ju konstigt allting det här. Var det inte det? Vem kan det vara som håller i den här grejen egentligen? Vad kan det vara för någonting? Ja. Och den franske presidenten bojkottar FNs konferens om rasism över en historisk, ja så att säga, eller historiska anmärkningar av, alltså, av antisemitisk natur då i det här organet. Och ja, som sagt, de säger vad de säger nu i USA, de som kallar sig för judar, och att man har då exploaterats av globalistintressen för att skapa polarisering. Och som sagt, vi kommer tillbaka till det här och vad som har varit och varför. Och ni börjar ju få en rätt bra bild av det här nu och det är ju roligt. Det är fantastiskt, ni är världens bästa. Och som sagt, ni har hört det här tjatet nu rätt många gånger och nu först börjar de komma in på de frågorna. Och det kan ju vara roligt som kvittens eller kvitto på att det faktiskt är så. Men ja, vi har väl ändå varit rätt säkra på det rätt länge skulle man kunna säga. Och efter den här litanian där med vad gjorde här Marcus Laurentius Wallenberg egentligen? Då måste man ju nästan vara hjärndöd alltså. Det går, alltså det är väldigt, väldigt så där graverande. Det går inte och liksom, det är liksom inte lite chans eller lite ditten eller datten va? Sådär. Nej. Ja, med det kära vänner så kan vi väl säga att den här veckan i alla fall i den vanliga meningen som vi brukar ha då är till ända. Det är den inte egentligen utan det här kommer att bli en väldigt festlig helg för den djupa staten. Och det är möjligt att de festiviteterna tar sig till sådana höjder att vi är tvungna att rapportera lite i saken. Men det återstår ju ännu att se då. Men vi får väl hoppas att ni får en trevlig helg och ett stort tack för att ni gör det ni gör. Ett stort tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Ett stort, stort tack för att ni följer den här kanalen. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Med det, kära vänner, så önskar jag er en så trevlig helg och det är så välförtjänt att se den utveckling vi nu ser framför oss. Trevlig helg.